la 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 la. Tjena och välkomna tillbaka till Alkoholist TV. Det är paus mellan Brynäs och Färjestad inför TV-perioden, så vi passar på att köra en video här. Och det är min bekant som har gett mig den här, och det är Gravskott Ale, och det är min kollega som nämnde att han har, har gjort den här, och då nämnde jag att jag känner till den. Då vill jag prova den, för han kom med en kasse tidigare som var så här för att testa. Och då fick jag en sån här. Så att jag känner att när min kollega Magita har pratat om den här, så tänkte jag, varför inte? Då vill jag ge mig på den också. Brygg på malt, vatten, humlig, jäst, granskott, honung. Och jag menar procenten kan det bli. 6,66%. Ja, i alla fall, det är en låg med öl, så det är lite kul med att, ja. Så kan det vara. Det är en flikvin med sen. Nu tänker jag öppna här. För snart går 18 minuter. 18 minuter, det är alltså faktiskt tror jag det är en kvart paus i hockey. Nej, det är 18 minuter. Och den jävla 18 minuter ska vi ta oss igenom. Typisk ale-färg skulle jag vilja påstå. Ta första klunken nu då. Vi ska vara lite mer åt godishållet på något sätt. Och den är lite annorlunda. Jag är säker på att den är som delvis innehåller granskott, men inte att det är fokus på att det är granskott. Så att, det är lite såhär, tänk såhär, sirapslimpa ungefär, fast ändå inte. Men en sån här blaskig Newcastle med ciderkaraktär. Inget fel med själva den här, det ska jag inte säga. Utan om vi ska jämföra någonting, blanda ihop någonting för att kunna beskriva någonting, så skulle jag ungefär säga sirapslimpa med blaskig Newcastle i blandat med cider. Sen har jag precis nyligen druckit hans rabarbersyrus också. Den kanske blir väldigt matt och platt. Bara se på att den andra har lite starkare karaktär som gör att det blir lite mer ovant att få den här smaken. Det kan vara det också. Det är därför jag ofta har en definition av att jag ska dricka en ny öl först, så att inte jag hinner blanda med en annan öl för att ge en rättvis bedömning. Sådär. Så att, ja. Lite karamelliserat, men ändå inte. Väldigt tunn i... Den är inte så fyllig. Den rinner bara igenom på något sätt. Men jag gillar att det är granskott eller tallbarr. Att man tar det från naturen och det funkar. Men alkoholhalten, det känner jag inte av riktigt. Inte att man gör det kanske, men... Det är ändå... Om jag skulle lika ut och veta halten, ska jag gissa på att det är en 4-5 eller kanske en 4-7. Men kan det vara honungen som sticker fram? Det tycker jag, men gillar att dricka honungsvin eller mjöd i andra sammanhang. Så att, kanske den som gör att det är den här söta som jag pratar om. Mm. Och är det så, då uppskattar jag verkligen, för jag gillar honung. Ja, ett betyg på det här då. 3,9. För att den är enkel. Den förtjänar en ny chans. Kanske när jag dricker den första jag gör. 3,9 nu är rimligt helt enkelt. Det är avsmak på något sätt. Den funkar ovan helt enkelt. Så ja, men 3,9 skulle jag vilja påstå att det här är. Så att, ja. Mm, 3,9. Skål på Ulgåsa. Hej.